Hej och välkommen till Emirs historia. I denna serien kommer jag berätta om historiska personer. I det här första avsnittet handlar det om Gustav Vasa. Gustav Vasa var en svensk kung som levde mellan 1496 och 1560. Man vet inte exakt var Gustav Vasa föddes men han kom från en rik släkt. Gustav var son till Cecilia Månsdotter och riddaren och riksrådet Erik Johansson från Vasaätten. Både farfar och farfars far var riddare och riksråd. Christian den II från Danmark var vid denna tid kung av både Danmark, Norge och Sverige. Gustav Eriksson, som Gustav Vasa hette innan han blev kung deltog i uppror mot Kristian II. I Sverige kallades den danske kungen Kristian Tyrann. Gustav blev tillfångatagen av danskarna vid ett slag utanför Stockholm. Gustav blev född till Jylland men lyckades fly till Sverige igen. 1520 lät Kristian II halshugga över 80 personer i Stockholm. Detta kallades Stockholms blodbad. Gustav Vasas pappa var en av dem som dog. Gustav Vasa stack till Dalarna för att söka stöd för motstånd mot Kristian den andre. I Dalarna hade nästan alla vapen och man hade haft framgång med uppror tidigare. Gustav sökte också hjälp från Lübeck. Till slut lyckades man driva ut danskarna ur Sverige och den 6 juni 1523 blev Gustav Vasa vald som kung. Det spreds många berättelser om Gustav Vasa och hans äventyr i Dalarna. Berättelser där han var stark och påhittig och klarade allt. Till exempel när Gustav Vasa på vintern flydde under Christian den Andres soldater från Mora till Sälen. Det sägs att han åkte skidor hela vägen. Sedan 1922 tävlar man i skidor längs sträckan, fast åt andra hållet. En annan berättelse handlar om att på ett ställe gömde Gustav Vasa sig i en släde med hö för att underkomma fienden. Danskarna blev misstänksamma och stötte i höet med sina spjut. Gustav skadades i benet så att blodet droppade efter vagnen men lät bli att skrika. Fast bonden som körde vagnen var påhittig och skar hästen som drog släden i benet och låtsades att blodet kom därifrån. Herman Lindqvist påstår att det inte är sant men där tror jag faktiskt att han har fel. Efter kriget skaffade sig Gustav Vasa större makt till sig själv som kung. Han bröt med påven i Rom och gjorde sig själv till kyrkans överhuvud för att komma åt kyrkans pengar. Gustav Vasa var skyldig Lübeck pengar efter kriget. Till slut blev det flera uppror mot Gustav Vasa Nils Dacke var en småländsk bonde som var missnöjd med nya lagar och skatter som Gustav Vasa hade infört. Nils Dacke lyckades samla ihop en stor skara och stridigheter pågick under 1542 till 1543. Detta kallades för Dackefejden. Gustav Vasa ändrade på många saker i Sverige. Till exempel införde han polisväsendet. Gustav inrättade också ett kungligt tryckeri och 1540 kom Gustav Vasas bibel ut. Det var den första bibeln på svenska. Gustav införde även den lötterska läran istället för katolicismen. Mycket av makten och rikedomen samlade han hos sig själv. Han blev en grym och hårdhänt kung som lät avrätta sina fiender. Gustav Vasa var också den som införde arvkungadöme. Alltså att kungamakten ärvdes. Så när Gustav Vasa dog 1560 var det hans son Erik den XIV som blev kung. På Nordiska museet i Stockholm är det första man ser när man kommer in en jättestor staty som föreställer Gustav Vasa. Jag har varit där och tyckte att statyn var häftig.